farsan. Nu är jag snart klar med baket. Jaha. Sen får vi skynda oss ner till morsan med påfyllning innan hon får dåldimpen. Ja, just det. Snart kommer Madicken hem från skolan och då har hon säkert en massa roligt att berätta. I min skola händer det också en massa roligt att berätta. Jaså du. Madicken har börjat skolan och det är så roligt. Det är roligt att ha en ABC-bok inslagen i fint grönt papper och med en etikett som det står Margareta klass 1 på. Margareta, inte Madicken. En skolflicka kan ju inte heta Madicken. Det är roligt att ha en griffeltavla och en svamp som är fastbunden vid den med ett snöre. Och en gammal hårvattensflaska full med vatten som man stänker på griffeltavlan när man vill göra den ren. Och många andra saker som gör att det verkligen är roligt att börja skolan. Elisabeth vill så gärna också gå i skolan. Och Madicken låter henne få bläddra i ABC-boken och skriva lite på griffeltavlan, fast med många förmaningar. Just den här dagen kommer Madicken från skolan alldeles vild. Hennes ögon lyser. Mamma! Mamma! Hej Elisabeth, är mamma hemma? Nej. Alva! Alva, vet du vad? Vi ska utflykta om onsdag. Hela skolan! Vad roligt! Jag först ska boka tåg, sen ska vi gå en lång bit. Jag ska vara på ett berg och sitta där och äta smörgåsar och se på utsikten. Åh, oh, vad jag är lycklig! Jag är så lycklig! Jag är så lycklig! Jag är så lycklig! I min skola ska vi också ha en utflykt och sitta på ett mycket högre berg. Ni ska så lagom heller. Det går ju inte i någon skola. Det gör jag visst! Det är så mycket! Jag vill också ha en utflykt, sitta på ett berg och äta smörgåsar. Men vi kan ha en utflykt. Det är bara du och jag. Och sitta på ett berg. Kanske, om vi hittar något. Nu var du snäll, Madicken. Ni två gör en utflykt. Det blir roligt, Elisabeth. Ja, yes, silly. Vi kan packa en korg och så tar ni med er till något trevligt ställe. Till något trevligt berg. Och smörgåsar då? Ja, och prinskorv. Och mjölk. Ja, äppelkaka, bullar. Och köttbullar, ja! Köttbullar, ge mig mera köttbullar. Goda små köttbullar, ge mig mera köttbullar. Nystekta köttbullar, ge mig mera köttbullar. Bruna små köttbullar, ge mig mer köttbullar. Nu genast vill jag ha köttbullar, för det smakar bra. Och det gillar jag. Och pannkaka, ja! Ge mig mera pannkaka. Nu genast vill jag ha pannkaka, för det smakar bra. Och det vill jag ha. Jag la i lite fiskpudding också. Blä! Fiskpudding. Ge mig inte fiskpudding. Hälsotäck fiskpudding. Ge mig inte fiskpudding. Avskivar fiskpudding. Ge mig inte fiskpudding. Jag hatar fiskpudding. Ge mig inte fiskpudding. Kom inte hit med någon fiskpudding, för då skriker jag. Jag vill inte ha. Jaha. Då var det väl tur att det var äppelkaka jag var i stället då. Ja! Gå inte för långt bort nu. Och så talar ni om för mig vad ni tar vägen. Men en filt måste ni nog sitta på. Vänta så ska jag hämta en. Madicken, var finns det någon berg? Ja, det är Elisabeth. Något berg har vi nog inte. Men vi kan klättra upp på ben på taket. Får vi det på Alva då? Alva sa att vi skulle gå till något trevligt ställe som inte var för långt bort. Och ben på taket är ett trevligt ställe, vet jag. Där man har utsikt också, precis som vi ska mosta. Så, vart går ni nu då? Det måste jag veta. Inte långt alls, vi stannar här hemma. Nej, för vi ska upp på ben. Jag sa ju det, vi stannar här hemma.
Det är bra. Då fortsätter jag med tvätten då. Nu, för då blir det ingen utflykt. Kom här, det är inte farligt. Säger du, ja. Ser du, det gick ju bra. Ja, för jag glättrar ju så bra. Titta, man kan se en Nilsson kök. De bakar kringlor. Jag sa ju inte det, att man har utsikt. Man kan se precis vad Nilsson gör. Jag har gjort många gånger. Där står Nilsson och sover. Titta där, Adde! Vad gör han? Han ser ut som en troll! Nej, nu tycker jag att vi börjar äta. Titta! Det finns prinskorvar, smörgåsar, äppelkaka och köttbullar! Snyxel! Annars mår ni bra? Ni mår så väldigt bra så. Jag har en utflykt. Ja, det märks. Vad har ni i korgen då? Köttbullar och prinskorvar och allt möjligt gott. Ganska mycket gott. Ska vi slå vad? Ska vi slå vad att ni inte kan pricka in en köttbulle i gapet på mig hur mycket ni än försöker? Ja! Man får inte kasta mat om man inte gör det hela tiden. Här ska du få se. Vad sa jag? Du kan inte pricka ner. Och det var märkvärdigt. Jaha. Jag skulle alltid få se då. Nu har du bevisat. Du kan inte brygga rätt, Manniken. Det ska jag. Jag vill också kasta köttbullar. Lika oduliga båda två. Nu kan vi inte försöka mer, för nu är köttbullarna slut. Möjligtvis att det skulle gå bättre med prinskorv. Det är liksom bättre styrsel på något sätt. Försök så får vi se. Nu kör det. Nu finns det bara två prinskorvar kvar. Då måste vi ha själva. Ja. Det är troligt att jag har tid att stå här hela dagen bara för att vi ska få över och pricka in prinskorv. Tjenikt igen, ungar. Och ni skaffar någon annan öva på. Måste vi ha utflykt? Ja. Vad ska vi göra nu? Vi måste simma på utsikten. För det är det man gör på utflykter. Är det? Ja, det har fröken sagt. Och det ska vi göra om onsdag. Titta där! Tänk vilken utsikt den har. Jag önskar att jag kunde flyga. Människor kan inte flyga. Jo, i flygmaskinerna. Det har vi sagt. Men tycker, vet du vad? John Blue, han kan flyga med
bara ett paraply. Ja, det gör de ju i flygmaskinen också. Hoppar ut med ett stort paraply. Jag tror jag ska försöka. Med vad då? Med paraply? Du är inte klok, Madde. Du ska bli akad. Du jonglar under. Nej, det ska vi inte, förstår du väl. Du ska låtsas att jag hoppar ut med en flygmaskin med ett stort paraply. Abba har sagt att i kriget var den som hoppar ut med sin flygmaskin med ett stort paraply. Du är inte klok. Äsch, jag är snart tillbaka. Du kan kika in på Nilsson så länge. Sitt bara bomstilla så den trillar ner. Där är det ju Madicken. Louie, ni är redan färdiga med utflykten. Louie? Nej, inte riktigt. Han är Elisabeth. Hon är kvar på utflykten. Ja, det är bra. Se bara till att komma hem hit i middagen. Vad ska du med paraplyt förresten? Jag tänkte ifall det skulle bli regn. Regn? Idag? Nej, minsann. Ställ tillbaks paraplyt. Men Alva, man ska ha paraply på utflykter. Tänk om vädret slår om. Och ja, så slår inte... man bara där. Ja, men inte slår det om fortare än irskena in på verandan. Men Alva, jag måste ha det. Ja. Ta paraplyt då i all sin dag. Men se till att det kommer in igen. Annars blir pappa rasande. Mm. Flygmaskinerna, där är mycket högre. Brrr! Oj, nu flyger jag! Det var fasligt vad det gick fort! Men, var är dig? Är du död? Vad galer du för? Madicken är död! Hon är död! Mamma! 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 Vad är färdigsidan som har hänt? Madicken är död! Hon är död! Det är förbi! Det är förbi med junibacken, lilla Madicken. Nej, fullt så illa var du inte. Du var ju inte alldeles förbi med Madicken. Men en rejäl hjärnskakning hade hon fått, sa doktor Berglund. Det är inte lika farligt. Man kräks av det, men man dör inte. Ändå blev det ett liv i hela junibacken när Madicken hade flugit och låg där och inte ville vakna på en lång stund. Och nu ligger Madicken och minns inte alls hur det kändes att flyga. Man tänka sig så förargligt. På det viset har hon ju flugit förgäves. Och så har hon till på köpet fått denna eländiga hjärnskakning. Minst 4 dagar måste hon ligga till sängs. Och då missar hon hela utflykten i skolan. Det går ju inte alls det. Och jag önskar vara död! Ja, nu är det inte roligt att vara junibackens lilla Madick. Varje dag som Madicken ligger i sängen tänker hon på utflykten som hon inte kan följa med på. Och varje dag väntar hon förgäves på att doktor Berglund ska ringa och säga att hon är frisk igen. Och hon tänker på sina klasskamrater. Att när hon kommer tillbaka till skolan kommer de att prata om hur roligt, hur enastående roligt de har haft på den fantastiska utflykten. Men inte Madicken. Och till slut blir det fredag
och Madicken får gå till skolan igen. Ligg still nu, du har jävskap. Du ska bara ligga i sängen och kräkas. Madicken! Madicken! Idag får du gå, säger doktor Berglund. Skynda dig nu! Du kommer för sent till skolan. Men Alva, jag vill inte gå dit. Alla barn bara pratar med roligt om oss på utflykten. Du kan ju inte prata med roligt eftersom det är din hjärnskapning, Madicken. Stackars Madicken. Varför då? För att alla hennes skolkamrater har varit på utflykt förstås. På ett berg? Ja. Med bil och vevtaker. Ja, jag vet det. Det är en liten busunge. Det gör ni inte om. Alva! Alva! Madicken! Vad har hänt? Vi ska ha utflykt nu idag. Det blev ingen onsdags. Jag kan snava i trappan. Åh, vad jag är lycklig. Jag kanske har fått in också. Jag ska ha klart hennes. Vad vill du skämmas på Salva? Fort, Alva, fort! Men är det slut? Jag vill också ha utflykt. Det tar berg och äta smörgåsar. Men lilla vän, det går ju mot man inte någon skola. Det gör jag visst, det är smyg. Vill du ta dig? Madicken, Madicken, piluta dig, piluta dig. Jag vet någon hemlig som bara är för mig. Piluta, piluta, jag säger inte var det. Piluta, fast du vill, men gärna byta dig. Piluta, det är en hemlighet. Piluta dig så ingen, ingen vet om ingen på jorden får någon höra. Förstås som du får beställa och ge mig en och annan kramme. Så kanske, kanske, jag säger det ikväll. Oj vad du är barnslig, du stackars lilla Elisabeth. Jag struntar väl blankt i din dumma hemlighet. Det är någonting dåligt, det slår jag mig i backen. Oj vad det än är, och jag vet att det är en dom. Piluta dig, piluta. Jag vet att du berättar för mig, det kan jag slå vad om. För jag känner dig. Jag vet att redan nu ikväll så bullar allting ur mig smäll. Och det går så bra utan minsta karamell. Berätta vad det är. Nej, vet du vad mamma sa? Att jag inte ser vad det var. Får du väl se när det är din födelsedag. Fast tänk nu om du skulle få en sidan hatt med skönsor på. Hej, jag säger inget. Du måste inte förstå. Piluta dig, piluta dig, piluta dig, piluta dig, piluta. Piluta, piluta. Nej du Madicken, nu är du redo för utflykten. Elisabeth och jag kan följa med dig ner till stationen. I min skola ska vi åka med ett mycket bättre tåg. Nu räcker det med skivande för idag. Du och jag, Elisabeth, vi kan göra en egen utflykt. Ni till torget och se om de har någon lax till middag. Ja, och om de har polkegrisar. Alltså du. Ni ska snart få komma in här medan vi är borta. Vi ska bara ställa i ordning lite först. Men när vi öppnar grindarna så är ni välkomna in. Kom nu farsan, nu får vi skynda oss ner till morsan med påfyllningen. Ja, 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 ja. Tack för besöket. Det var roligt att ni kom. Hej, hej, hej.